spinning it like. Som ni ser nu så har jag installerat Fortnite. Japp. Jag köpt Super Deluxe, passat på. Och ja, det här är intro, cutscenes. Det kommer vara mycket. Det verkar nice. Så nu är mycket cutscenes. Jag vill bara spela in där, för varför inte? Men 90% av befolkningen har dött. Så nu, ja. Oops. Okej, Fortnite. Let's go. Men jag tror inte. Vi får se vad jag gör nu. Första avsnittet. Eller. Oh, nej. Okay, Commander. Ramirez is calling on you to get those survivors to safety. Hello, Ray. If you can hear me, now is a great time to hurry up. Copy that. Weapons and building systems coming online now. Yeah, back in action. We got a pack of bots. Sorry, Alupa. Lead the way, Commander. Okay, då kör vi. Jag tror att man ska börja träna aim och sånt nu. Men jag har ju redan kört Battle Royale så jag vet själva basics. Spelet. Har man oändligt mammo? Jaha, det hade man. Ja, men då så. Då är det ingen fara. Kan man ta sönder den här ens? Det finns ingen sån här box som man kan slå på. Ja. Whenever something is blocking your path, try destroying it. Så där. What's your situation out here, Ramirez? I've been holding down the fort, but nowhere safe for long. Nu tror jag att vi får möta några zombies. Whoa! Has it always been this bad, Ramirez? Nah, sometimes it's worse. Excellent building. Wow, tar det så här lång tid att öppna en kista? Och då fick man allt. Men jag fick ett svärd. Nice. A bigger gun. A much bigger gun. We can help with that. We need some crafting materials. Try smashing up some cars and trees. Okej, då tar vi lite. Vänta, what? Bra. Find sådär. Good choice. Cars are a trusty source of metal, nuts and bolts and mechanical parts. Sådär. Ta lite material. Som bolt och nu stringy twine from trees. Okej. Okay. Sådär då. En. Två. Sådär, och... Nej, vänta, det där innehåller inte. Sen det här. Det här är bara lite walkthrough, vad man gör. Så. Nu kör vi, let's go. Oh, vänta, de håller på att bygga. Ej, det här är ju fan... vad heter det? Pleasant Park, ju. Och där tornen där. Hör, känner man igen. Metalltornen. Okej, okay, det verkar vara ganska mycket action. Take out those huts.
kolla, vi trainar ihop dem. Sen på Black Ops. Oh, ey, Halloween. Kolla, pumpa. Ha, nice. Vänta, vi samlar ihop dem i en hög här. Och sen är det bara att skjuta. Sådär ja, ey, vad nice. Så. Jag tror att det var allt. Och så. Okej, okay, enter build mode. Vad skulle jag place floor traps on the floor? Okej, okay, visst. Då väljer vi floor och sen väljer vi där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Varför inte? Okej. Ramirez. Hej, lootbox. Chest, menar jag. Fick ju RPG, nice. Ja, jag vet ju redan basics av det här spelet. Hur är det här? If we have a satellite, we can guide Ramirez and the survivors back to our home base. Then let's launch this thing. Blue glue. Eller vad hette det? Ja, glue. Här borta. We have the opposite of liftoff. That's strange. Someone converted this rocket to run on blue glow. Okay then, let's find some blue glow. Glow. Explore the rooms near the rocket. There should be some blue glow close by. Okay. Okay, här inne fanns det. Add the blue glow to the rocket. Ja, vi har tillräckligt, men... Oh, man kan söka här i. Okej, okay. Lite metall. Ska ladda... Slänger vi ner här i. Först lite tutorial. Så. Okej, okay, vad gör man nu då? Get back out. Oj. Så skjut upp den här. Back up, jag är på väg upp. Vadå? Han kommer säkert dö. Okej, nu kör vi lite machete. Let's go. Wow, okej. Okay. What? Det är noisy beast. Sådär ja. Noisy beast, ni som har kollat hittills, hashtag noisy beast i kommentarerna. Zombiesarna är inte jättesmarta om man säger så, men det är lugnt. Jag verkar inte komma fram ändå. Men det vi kan göra, det är faktiskt att vi har lite material. Så vi bygger väggar. Så att ingen kan komma. Oh shit, jag sitter fast här. Nej, det gick tydligen inte att bygga en vägg. För de bara förstör allt. Okej, vi testar svärd lite. Ja, men det är bara att hålla inne och så slicer den här. Alla. Slice, slice, slice and dice. Nu är jag fast där, men... Så. Okej, nu gäller det bara att skydda. Nu har vi airstrike. 10 sekunder. Men det är lite slöseri, tänker jag. En airstrike på typ 10 zombies, eller vad man ska säga. Man skulle ju lätt kunna hålla det. Det är inte direkt nå... Oh, ja. Bam. Men byggnaden överlevde, men alla zombies dog. Spellogik. Jaha, man ser airstrike nere i hörnet där. 1 minut och 5 sekunder innan jag kan använda den igen. Okej, okay. Det är ett riktigt nice spel. Tio sekunder, 2 sekunder kvar. Sådär. Så öppnas det upp och vi avfyrar
satelliten och raketen. Så där då. Nu då. Vad händer nu? RIP. Stand by to move, Ramirez. As soon as that satellite data is ready, we're bringing you in. Okej. Jag tror att det där var första missionen, eller vad man ska säga. Damn. Hej. Jag kommer nog köra ganska mycket. Ja. Det här spelet verkar nice. Väldigt nice. Vi har ju kört Battle Royale och det är alltid kul. Okej. Mer cutscenes. Jag tror att det kommer vara väldigt många. Homebase. Jag vet inte. Homebase. Jag kommer inte på någon namn. Varför inte? Pff, vad ska vi ta? Oh, vad hände? FPS Town. FPS City. City, FPS Town. FPS. Jag vet inte. Ja, såklart. Så tar vi det här, så blir vi över. Åh oh, nej, nu är det jättemycket customizing. Skulle man ta grön favoritfärgen? Fast det gäller dock den här gröna mer. Hallå, välj. Den, och sen ikon. Oh, okej, det var ganska många ikoner. Jag tror att vi kan köra en... Jag tror många väljer den här till exempel. Och många väljer nog raketen här. Och många väljer nog, jag vet inte, eld också. Så är de här. Men jag vill ha någonting som är unikt. Ska vi bara ta de här? Varför inte? Så. Klart. Och. Close. Kör vi så. Jag vill inte lägga så mycket tid på bara någonting. Liksom. Wooden spikes. Continue. Okej, jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. Jag har ju jättemycket troféer. Okej. Play now, eller va? Vad är det här? Play map. Loot llamas. Construction lease. Okej. Vi kör den här då. Eller what? Play now. Select. Reward info. Hero XP och mini reward llama. Okej. Som sagt, jag kan ingenting om det här story-modet. Kan man byta? Byta karaktär. Vi kör bara solo. Okej, establish the storm shield. Så okej, vi ska aktivera någon sköld. Use resources from completed missions to expand your storm shield. Okej, upgrade and defend. Defend the storm shield to push the storm back to unlock new missions. Okej, men då så. Så det jag tror att man kommer använda, det är att man ska samla resurser, uppgradera den här pyramiden på hörnet som liksom pushar tillbaka stormen. Okej, let's go. Head down and prepare the storm shield. You'll be fine. Out you go.
Okej, okay, rip. Då kör vi. Det här är sista uppdraget för det här. Ja. Det här videon eller vad man ska säga. Okej, då vet vi att vi har en stormkill där. Good timing. Thanks for guiding us home, Commander. Ja du, någonting är... Jaha, det här är Barrien ju. Tar man damage? Jaha, man kan inte gå ut. Det här är Barrien i PUBG, jag håller på att säga, i Battle Royale. Oh, search. Ammo hittade jag, det här är en växt. Får vi börja samla lite material då? Ammo light bullet. Okej, vi samlar lite material så här. Letar i buskar. Ja. Sådär. Jag antar att det är mycket att samla ihop så här. Det verkar vara det. Leta i buskar, hugga ner saker. Samla material, uppgradera sin bas. Sånt där. Men det här tror jag nog blir riktigt nice. Kanske inte jättekul att bara se mig gå runt och samla ammo och sånt där nu, men det är en del av spelet helt enkelt. Att samla resurser. Och arbeta. Nu står det activate your storm shield. Okej, vi gör det. Så. Activate. Nu tror jag att monster kommer komma. Wow. Okej, det var ett helt hjärta. Jaha, okej. Så vi kan inte bygga det där. Okej. Det funkar väl där. Ja, tack för lite resurser. Så börjar vi bygga en bas. Okej, nice. Okej, vi kör metall. Sådär. Börjar vi med metallväggar då, tror jag. Sådär. Metall. Jag har bara 180 kvar. Now, add a door. Va? Varför kan jag inte se en dörr här? What? Jaha, okej. Så, en dörr. Och sen, puff. Okej, jag är borta faktiskt. Så. Sen. Så en dörr. Det är bra. Jag tror faktiskt att, hur mycket... Jag har 200 sån här. Jag sätter faktiskt ut av... sånt där. Jag kommer inte använda trä, för det känns lite... Sådär. Sen väljer vi en sån där trap. Och sen en ceiling trap. Där. Sådär. Perfekt. Those are the basics. Now let's finish the build. Here's what you need to construct. Low walls are great for slowing down the enemy, and they don't get in the way of your bullets. To make a low wall, enter edit mode. Remove the top two rows.
Jaha. Så är det bort med de här. Lägga in den och sen sätter vi ut väggar. Sådär och sådär. Varför ingen här då? You definitely have construction skills. Let's place a few more traps on structures you've built. Put them anywhere you like, but remember, this first attack will come from the south. Okej, så den kommer bara härifrån. Så det vi kan göra då är att vi sätter upp en strömmevägg här. Edit, så lägger vi tillbaka alla de här. Vi kan inte placera här. Eller här. Ah, ja, så är det samma. Vi väljer en ceiling trap, tror jag. Så kan vi sätta en ceiling trap precis framför dörren här. Och sen wall. Ska vi sätta en till? Det går ju inte ens. Här sätter vi en wall trap. Sätter vi en spike trap. Spike trap. Spike trap. Spike trap. Broke the airstrike. Let's not dwell on who crashed what into a mountain, all right? Nope. So for now, we'll stick with grenades. Here's a target for you. Try throwing a grenade. Fick vi granater? Men vi ska kasta ner granater hit. Okej, visst. Då kastar vi en granat då. Hur gör man det? R1. Okej. Då så, då kör vi. You can repair them as long as you have enough of the matching material. You may want to craft some more ammo, but after that, you're all set. When you're ready to start the fight, select expand shield from the storm shield console. Okay, jag vill ändå komma upp på high ground. Så det vi kan göra nu, vi har nej, vi har 700 ammo. Då kör vi. Expand shield. Here we go. Shield power increasing. As expected, the shields have gone a little flaky. Let's see if the storm notices. Can't it be good part? I think it did. You've got this, Commander. Defend your storm shield. Hello? Pitcher. Okay, han kastar. Vad är det där för något? Hallå? Det verkar vara barriers eller något. Ja, det här var inte så svårt. Då kör vi. Sådär. Headshot. Försök sikta på headshot hela tiden. Vi gör extra mycket skada. Sådär. Två minuter kvar. Där kan vi nog klara. Mina skott skadar inte så mycket. På long range. Så vi försöker ta det lite lugnt här. Och sen, nu börjar vi döda dem. Kom igen. Den här snubben, bort med dig. Hejdå. Man kan inte huka sig dock. Det är något som är lite sämre. Jag måste verkligen ta bort den där skölden. Det är så svårt. Ja! Nu är det någon som ropar på mig. Men jag tror att det är... Jag tror att det är... Oh shit! Ja! Fan vad han sa, men det var ju farsa. Kul va, förstör videon. Men så kan det vara. Så kan det vara. Alltid någon som förstör, men det gör inget. Jag har 400 skott, jag har typ slösat 300. Men det var 30 sekunder kvar. Och jag tror att de sista 20 sekunderna så kommer komma någon så här jättestor boss eller något.
Det känns som det. Det brukar vara det. Jag gillar inte de här med sköldar. Eller... Så kanske jag bara borde låta... Jaha, det är de här som ger sköld. Okay, nice. Victory. Okej, jag vet inte om det är bra eller någonting, men ja. Gained one skill point. Level one loot box. Level two loot box. Nästa level tre loot box ändå. Return to home base. Let's go. Poof. You can leave notes on the map for others to see. Okej. Okej, okej. Nej, men det här spelet verkar riktigt nice. Man får bygga sin egen bas, man får defenda, man får uppgradera liksom. Det här blir nog, det blir nice. Kul att köra faktiskt. Okej, vi öppnar den här. Jag fick mini reward lam, okej. Och XP. Continue. Och quest completed. Stonewood storm. Oh, shotgun. Och lite mer victory. It's a dangerous world out there, Commander. Luckily, the Vendor Tech store has you covered. Loot. Okay, Claymore. Visit the loot tab to claim your complimentary mini llama. Heroic llama. While you're there, use the V-Bucks in your account to purchase your very own upgrade llama. Swing away and loot those llamas. Okay, där fick vi. Vad är det här? Upgrade llama. Jag är ju... Okej, varför inte? Varför inte? Look, I'm a llama, not a dragon. Ha, slice and dice. And that's all she wrote. Vi fick shock specialist. Survivor. Inga vapen tyvärr. Hej. Nice. Okej. Okay. Quests, hur kommer man in dit? Man kan typ inte gå dit. Jag kan ingenting. Kotten får avvisa lite sen. What? Enjoy your loot. Don't forget to claim your mini llamas and spend the V-bucks you've earned by completing missions. Varför? Okej. Okay. Ja, fy. What? Vad är det här? Commander. Oh, what? Nice. Får alla det här, eller? Banner. Oh, deluxe. Look, don't tell anyone else about this. But since you got in on the ground floor of this whole saving the world thing, we got you a little something special. Hey. Fem stycken sånt där. En sån här. Armory slot. Sånt här. Sånt här. Sånt här. Sånt här. Vapen. Ej. Ja. Oh, den här ska jag definitivt ha. Och en sån där. Och nu sista då. Super deluxe. Okej, nu kör vi. Let's go. 3, 2, 1. Go. XP. XP, ooh. Armor är 50 stycken. Bonus, XP. Okej. Ooh. Där, just det. Jag kan ge bort en Fortnite-kopia helt gratis till någon. Så jag kanske ger bort den till någon som kommenterar på den här videon eller som kollar igenom hela. Men det är gratis. Jag kan ge bort en Fortnite till någon. Med standard edition. Sen får jag house banner. Där är riktigt nice. Ej. Jill och... Idris. Idris. Defender, defender. A skill tree upgrade is now available. Jag tror att det här är allt. Det är så mycket att göra. Kolla, jag har ju liksom...
Construction leadership note. Här inne. Hur väljer jag då? Purchase där. Öppna. Okej. Det är så mycket. Åh, det är så mycket att göra. Loot. Jag har en. Okej, vi kör den här först. XP, rifle. Survivor. Okej, ska man köra. Claim. Kom, den där var bra. Eller, jag kan ingenting om det här spelet. Jag vet inte om det här är bra. Rare, floor freeze trap, candy. Ska vi ta 4? Det ska, varför inte liksom? Bara för att avsluta videon. Lie. Bam. Oh, mer candy. En sån där. Jag kan ingenting, men Cotton, om du kollar. Hjälp mig. Jag vet inte vad som är bra. Oh, ännu mer candy. Yxa den här gången. Sledgehammer, en sån där pistol. Oh, ännu mer candy. En survivor. Vi fick 15 stycken. Wow. Är det där bra eller? Ej. Vad är det här? What? Rare ninja eller rare cons- Rare ninja, let's go. Ey! Okej, jag vill. Tada! Japp. Tada, kolla. Ja, jag vet inte vad det här är alltså, men... Det var den här jag fick. Ja, ni kan kolla igen det här, ni som vill. 100 där, 100 candy back. Och där. Jag har 2 stycken sånger kvar. Oh, jag kan claima den här. You wanna ask me a question? Ja, jag kommer slå dig i ansiktet, så. Loot. Är det här bra, eller? Åh, ja! En till sån här. Rare... Vi kör Outlander. Bara för att jag tog ninja förut. Ej. Okej. Okay. Oh! Epic Survivor! Epic Survivor! Okej, okay, jag... jag vet inte om det här är bra, men... Trap damage bonus och shield bonus. Damn. Vi fick ganska mycket. Så byter vi den här mot... Jag vill en... 10 charge. Så jag vill köra med den ninjan jag fick. Var är den? Eller ja, det är kanske bara... Där är den. Skrummerser. Throwing stars. Vi kör den. Okej, jag kan ingenting. Men, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera och kolla Dask Noisy. Ja, då får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Ha det bra allihopa.